God morgon internet! En sak idag nummer 478 den 8 februari 2024. och Dagens nyhetskrok är att ett litet, litet företag som bildades 2021 har fått en investering på 18 miljoner dollar. Och då tänker du såhär, men vänta nu, 18 miljoner dollar, det är inte speciellt mycket. Och det är det inte. Men om det är ett väldigt litet företag och det är väldigt smarta och tunga människor som investerar, då är det ändå värt att uppmärksamma. Och jag vet att 18 miljoner dollar är mycket pengar, men inte i investeringssammanhang, inte i Silicon Valley-sammanhang. De smarta investerarna, det är dels stora företag som Adobe, det är kloka investerare som Sequoia, men det är också ängelinvesterare som Chad Hurley som var med och grundade Youtube en gång i tiden. Och då lyfter man på ögonbrynen lite grann, för det är smarta företag och det är smarta människor som går in i ett företag som är jättelitet. Va? Och vad de gör, företaget då som heter Polycam, det är att de använder tekniken i din iPhone för att skanna 3D-föremål och göra 3D-objekt av dem. Och om du har en iPhone från 12 och uppåt så har den lidar i sig, som en slags radar. Och kombinerar man den här radarn med de vanliga kamerorna så kan man göra magi då, om man är smart som Polycam-folket är. Och de här 3D-objekten som du skannar, det kan vara en skulptur, det kan vara en stol, det kan vara din bil, det kan till och med vara din lägenhet. De kan du sen använda på olika sätt. En, en mäklare kan använda den här lägenhetsmodellen för att skapa en 3D-rundtur så att spekulanterna kan promenera runt i lägenheten. Och är du, är du konstnär så är det ganska uppenbart vad du kan göra med dina 3D-modeller av skulpturer. Du kan liksom placera dem i olika sammanhang och så här lite Pokémon Go-aktigt, du kan få den där stolen eller den där björnen som du har scannat in och dyker upp var som helst i rummet när man tittar genom mobilen och sådär. Du kan naturligtvis också ta de här modellerna och göra dem till underlag för 3D-skrivare så att du kan printa ut kopior på de här 3D-objekten. Men, det som är spännande nu och varför jag tycker den här investeringen är intressant, det är ju naturligtvis för att den piggybackar på och pratar om Apple Vision Pro. För om nu de här headseten från Apple blir en hit, vilket jag är, inte, inte den modellen vi har idag, men konceptuellt är jag helt övertygad om att det här kommer att bli en grej. Ehm, då behöver vi ju olika sätt att generera innehåll till de här glasögonen, till den här spatial computing eller den här XR-världen som vi då ska kliva in i och göra saker. Och då har vi ju dels möjligheten att skapa vanliga 3D-filmer, inom citationstecken vanliga 3D-filmer, som vi kan skapa med headsetet. Vi kan skapa det med jättedyra kameror för att verkligen få de här 3D-videosköna effekterna. Men vi kan också skapa 3D-filmer med vår iPhone. Om vi har den allra senaste modellen av iPhone och vi har den allra senaste modellen av operativsystemet, så kan vi när vi filmar med den så kan vi välja att filma med, med då Spatial Video där man använder de parallaxeffekten mellan de två översta linserna, eh, till att, eller de två översta objektiven till att skapa filmer som när du sen tittar på dem genom ditt, eh, genom ditt Apple Vision Pro-headset återskapar de 3D-effekterna så du får djup i bilderna helt enkelt. Men vi kommer naturligtvis också att i de här headseten vilja jobba med, med 3D-objekt, alltså artificiella objekt som vi kan så att säga implantera in i den här verkligheten. Och det finns ju naturligtvis massor med både underhållningstillämpningar men också nyttotillämpningar på detta. Jag menar tänkt dig till exempel inom verkstadsindustrin där du relativt enkelt kan gå ut på linjen och, och liksom fånga en sekvens med mobiltelefonen där du får en, en 3D-bild av den här motorn som du ska meka med till exempel. Och sen kan den som ska tränas på det här sitta med headsetet på sig och göra de här, i, i luften göra de här ingreppen. Och det här är ju liksom hur Quest och sånt har funkat hela tiden. Men det som blir nytt och spännande här nu, det är vilken kvalitet du kan uppnå i det här. Alltså vilken känsla av immersiveness, inbäddning som du får. Och kan vi då använda mobiltelefonen redan nu för att börja producera och, och åtminstone utforska hur vi kan arbeta med de här 3D-objekten så förstår jag precis vad Chad Hurley och gänget är ute efter när de går in i Polycam med 18 miljoner dollar. Jag tycker du ska fundera på hur din 3D-värld ser ut. Hur kommer du att vilja använda den här tekniken? Vad skulle den kunna betyda för dig på jobbet eller privat? Eh, skitspännande. Eh, det här var En sak idag nummer 478 och jag hoppas att vi som vanligt ses imorgon. Ha en jättebra dag!